Han kom över älven. Han kom genom regnet som ett pizzabud. Vad tror du är den största utmaningen när kultur ska verka för ett HBTQ-perspektiv? Jag skulle säga att det är institutionerna är ju redan färdiga. Vi har ju redan beslutsstrukturerna färdiga, vi har personalen och cheferna färdiga. Och då ska det sedan komma in någonting friskt underifrån. Det finns en risk att det här som kommer in underifrån bara hamnar i ett undantagsläge. Att de här HBTQ-perspektivet, det är någonting man lägger på som en litet pålägg på mackan. Och de personerna får inte lön, de får ingen långsiktigt arbete heller, utan de kanske kommer in, gör någonting, så försvinner de. Och då tillvaratar organisationen aldrig på kompetenserna. Så det gäller att försöka få det att komma ner från så långt upp som möjligt och försöka få det att stanna där. Like, how do we engage LGBTQ communities? And my reaction was the same way you engage everybody else. There's no difference. I think the main fear that museums have when engaging queer narratives is fear. They fear lack of funding or a loss of funding because they're talking about a political topic. They fear losing audiences because of the topic. And they also feel that they'll become known as a queer museum or a queer museum or a museum that includes queer voices, which might be off-putting to certain communities or audiences. And as an institution that wants to be as welcoming as possible, I think that's the biggest fear that they have. Jag är ju väldigt inne på solidaritet just nu. Jag tycker att vi ska liksom klumpa ihop oss. Jag tänker kunskap och representation är det absolut viktigaste. Det är väldigt viktigt att inte sitta och prata om andra grupper. Som det har gjorts också i vissa fall idag. Alltså att den pratar om de andra. Men samtidigt så ingår det i ens uppdrag att representera just de personerna. Så då blir det ju väldigt tydligt varför representation är viktigt. Det är såklart jättestor skillnad på hur du förhåller dig till en samling på Historiska museet till exempel. Om du har kvarlevor av dina släktingar representerade på det museet och i den samlingen. Eller om du inte har det. Det är en jättestor skillnad i vad det sen blir för utställningar, vad det sen blir för typ av forskning och allt det som liksom ligger till grunden för de berättelser vi har om vår samtid, ju som ju ingår i museernas uppdrag. För det är cirka 250 personer i genomsnitt som mördas varje år i transfobiska hatbrott. På konferensen här idag och idag så kommer det pratas mycket om inkludering av HBTQ-personer på museum men också inom annan kultur. Och hur tror du att det skulle kunna hjälpa unga transpersoner? Det betyder allt. Det räddar liv. Jag tror inte att folk tar väl det för givet väldigt många gånger att se sig själv representerad i alla olika typer av sammanhang. Medans jag inte tar det för givet och det betyder väldigt mycket för mig att se mig själv och personer som mig representerade. Och du har ju berättat ganska personligt om hur du själv mådde väldigt dåligt under perioder i ditt tonår. Och så här i efterhand, finns det någonting konkret som du tror skulle kunna ha hjälpt dig då? Synliggörande. Att folk pratar om hur vi mår helt enkelt. Och att just få se sig själv representerad och känna sig inkluderad och känna att man är en del av någonting större. Om vi pratar om teater nu, för vi kan prata om så många olika, alltså vi måste säga, vad pratar vi om? Och om vi pratar om institutionsteatern till exempel, så har ju det länge varit någon slags överkokt pastaanrättning kan man säga då, utan mycket smak kanske. Vad tror du kan komma ur en konferens som den här? Jag tror att det är jätteviktigt att vi som museer försöker hjälpa varandra, att vi utbyter kunskap och erfarenheter av varandra. Jag tror att ett vinnande koncept är att vi vågar prova olika metoder, olika sätt och särskilt så här i samskapande med de grupperna vi jobbar tillsammans med. Att vi då kan sprida den erfarenheten och kunskapen gör att alla inte behöver uppfinna hjulet varje gång.